Men Gimby gör ju sitt bästa för att svara. Titta hur bra Grigorian sprider slagen. Raka slag, krokar uppercut, följt av en snabb spark mot låret. Och ett knä där också. Men Gimby gör absolut ingen dålig match. Han varierar också så gott han kan. Men är inte lika snabb och inte lika kraftfull som sin antagonist. No head red. Gården är oerhört avslappnad, men han har kommit bra tillbaka här i Gimby. Låga sparkar verkar vara hans melodi. En bokningsmatch så räcker han inte alls till mot Grigorian. Men när han svarar upp med låga sparkar, då har han en chans. Grigorian ser inte helt nöjd ut ändå. Men det tycker jag att han har alla anledningar att vara. Det var bättre runt för Chris Gimby. Inte tillräckligt bra för att han ska vinna den. Där har vi en repris på hur där vi ser hur väl han sprider slagen och sparkarna Grigorian. Gimby svarar upp efter bästa förmåga. Men ligger hela tiden ett litet steg efteråt. Sebastian Van Thielen från Belgien kommer i nästa match mot Dillian White i Storbritannien. Seconds out, please. Sen har vi en match kvar, huvudnumret. Shahid Olad El Hadj mot Murat Direkci. En VM-fight i 70-kilosklassen. Intressant för de här showtangalerna är också att en del blivande stjärnor får visa upp sig inför en större publik för första gången under dessa galor. Så är det ibland. Träffar med en riktigt grann höger än Gimby. Och nu helt plötsligt så är det Grigorian som är utan idéer och som har tappat i kraft. Åker på en höger, Ngimbi nickar erkännande åt Grigorian. Fight.
Den främsta skillnaden mellan de här och de allra bästa i viktklassen är styrkan och explosiviteten. Tempomässigt så håller samtliga, nästan samtliga i alla fall, under It's Showtime här ett tempo som är att jämföra med världens främsta. Men styrkemässigt så räcker de inte till. De är inte starka nog. Man pratar om merparten av de flesta här. Eller merparten av de flesta, merparten av de tävlande. Gimbe är väldigt avslappnad och det är den främsta anledningen till att han orkar så bra här på slutet. Trots att han har varit beskedlig under rond 1 och 2. Det räcker inte för honom. Harry Grigorian tror jag kommer att vinna det här. Han var inte lika dominant som Kenneth Van Eesvelde var i den förra matchen mot William Dinder. Fighters, please keep the gloves on. Chris Ngimbis sista rond var hans bästa rond. Det räcker inte för att han ska vinna matchen, det tror inte jag i alla fall. En extra rond kan det också bli. Och det är inte alls otänkbart att det blir så här. We have an extra round. Ja, det är väl schysst också. Hade vi haft en segrare så hade det varit Grigorian som hade fått segern, tror jag. Men Ngimbis sista rond var hans bästa. Det senaste rond, den sista ronden kommer ju nu. Okay boys. Fight. Round 4. Den fjärde och sista ronden. Harut Grigorian, Armenien. Med blåbyxor med Chris Mbingi. Ngimbi från Kongo. Mike, come on, fight. Grigorian såg väldigt trött ut i slutet av den tredje ronden. Nu har han inlett betydligt bättre här i rond nummer 4. Tar inte fighten lika mycket till Ngimbi som tidigare, utan han jobbar i spurter och på distans och med bra låga sparkar. Ngimbi har inget vidare fotarbete. Och fotarbete handlar ju inte alls om att röra sig så mycket som möjligt. Det handlar om att röra sig snabbt och effektivt. Med bra balans, snabbt och komma i position för att kunna slå och sparka effektivt. Det är vad fotarbete handlar om.